Karl Magnus Fürst föddes strax efter Lucia 1854 i Karlskrona, i en släkt som hade läkartraditioner. Såväl hans far som hans farfar och farfars far tjänstgjorde som läkare i flottan i Karlskrona. Fadern Karl Absalon Fürst var förste bataljonsläkare och god vän med prins Oscar, sedermera Oscar II och var under en tid även dennes läkare. Även Karl Magnus Fürsts son, liksom två sonsöner förde sedan familjetraditionen vidare och blev läkare. Karl Magnus studerade först i Uppsala och efter en kort tid i Stockholm blev han så småningom medicinedoktor här i Lund och sedan också extraordinarie professor i anatomi och histologi. Det var framförallt som antropolog som han gjorde sig känd, alltså läraren om människosläktet och människan som gruppvarelse. Bland annat var han med och undersökte skelettresterna efter Karl XII, Magnus Ladelås, Karl Knutsson och den heliga Bigitta. 1907 försökte den tyska rashygieniska rörelsen rekrytera Karl Magnus Fürst för sin sak men Fürst avvisade inviten eftersom han uppfattade engagemanget för den nordiska rasens försvar som oförenligt med sin ställning som vetenskapsman och när Svenska Sällskapet för rashygien bildades några år senare var Fyrst inte närvarande trots att han var en av de ledande antropologerna i landet. Hindret från hans sida var nog främst att den rashygieniska rörelsen inte var vetenskapligt förankrad. För 1920 blev Fyrst en av de framträdande vetenskapsmän som tillsammans med en bred opinion, däribland statsminister Hjalmar Branting stödde riksdagsmotionen om att upprätta ett Statens institut för rasbiologi. Karl magnus Fürst var också under en tid konstnären Anders Zorns lärare i anatomi och han bidrog också till den svenska gymnastikens utveckling och spridning. Fürst blev 1908 ledamot av bland annat Vitterhetshistorie- och Antikvitetsakademin och även Vetenskapsakademin samt Medicina hedersdoktor vid Christiania Universitet. alltså universitetet i Oslo.